Det är en pionjärskola som tränar pionjärer i vår tid. This is the key. I vår tid, vad betyder det? I alla generationer har det funnits pionjärer. Folk som skriver historia, folk som läser historia. Vi tror att idag, många människor idag, Jesus har en hel generation som är beredd att bli de här pionjärerna. Vi gör det genom att en kurs, 3 månader, att träna dig att bli pionjär. Genom att åka bland onådda folk. Träna dig för att nå någon folkgrupp. Inte bara för att du kanske är missionär eller pionjär, men att du får upptäcka att apostlarna, gärningarna, 29, Jesus fortfarande använder människor precis som du att bli pionjär. Mission utomlands. Vi talar om onådda folk. Idén är ju då som Jesus säger i Apostlagärningarna 1:8. Ni ska få kraft att bli mina vittnen i Jerusalem, Judea, Samaria och till världens ände. Vad betyder det? Det betyder att någonstans när Jesus kallar oss att bli vittnen, så är det ju i vår värld där vi är placerade. Men tänk dig till då, när vi talar om onådda folk. Vi är vittnen i vår arbetsplats, i vår by, i vår stad, vår församling, något samhälle, i vårt land. Men tänk dig till vår granne. Tänk dig till de grannar som finns, som inte har en granne som ett vittne. Det finns ingen troende, det finns ingen församling, det finns ingen kristen på din arbetsplats. De är onådda, även fast de vill tro, finns inget vittne. Det menar vi är onådda. Så varför vi går utomlands? Visst, nu kommer onådda till och med till oss. De måste ju vi utrustas och nå och bli vittnen till. Men de här som inte har något vittne, ingen når dem, ingen predikar eller introducerar Jesus till dem. That's why we do mission unreached. Till världens ände. Jesu befallning. Vi tror, speciellt om du nu mer som 17, 18, 19 börjar tänka, som är global. Största frågan efter man har fått frid med Gud. Om du nu är en som följer Jesus, du har fått frid med Gud. Fråga nummer 2 som alla ställer är, vad är min plats i Guds rike i den här världen? Vad är Guds uppdrag för mig? Vi tror att alla har ett uppdrag. Gud har en mening med ditt liv. Men vad är den? Vi säger så här funkar då. Så enkelt är det. Bibeln säger att vi söker först Guds rike. Så tillfaller allt annat oss. Vi talar gärna om det när det gäller pengar, mat, jobb. Men tänk oss kanske också även vårt uppdrag. Vad är min plats, Guds vilja för mitt liv? Vi tror att det är så att vi hittar det om vi först söker Guds uppdrag. Jesus han kom och dog för världens synd. Inte bara i Jerusalem, Judea utan till världens ände. Stammar och folk som aldrig hört talas om evangelium. De har inget vittne. Vi engagerar oss i Guds uppdrag. Och det är Jesus som då lyser över vårt liv. Och vi hittar vår plats i Guds rike. Mission 11. Det hjälper att hitta ditt uppdrag. Du är med och blir en pionjär. Jesus kommer göra det en world changer. That's right.